Jag heter Lotta Lundgren. Det här är min affärspartner Helena Hesselman. Och vi har ett bolag ihop. Vad heter vi? Vi heter Häxkraft. Och vad tillverkar vi? Vi tillverkar renskrokar. Vi är stolta över att vara först i världen med att testa det här materialet som är gjort av återvunna gamla fisknät för en mer cirkulär materialanvändning. Jag heter Ivo Kusalas och jag jobbar med att ta fram handtagen till Häxkraft, nya verktyg, renskroken. Det här är det bästa handverktyget efter spaden. Spaden är också viktig. Man tänker att det ska vara omöjligt att göra liksom en produkt med professionell kvalitet. Men det är ju fullt möjligt, fattar man ju nu, med 3D-skrivartekniken där man kan skriva ut i de här återvunna material som vi har valt att jobba med väldigt lite materialåtgång men ändå så väldigt, väldigt starkt och hållbart. Och allting tillverkas i Sverige. Och det är så enkelt så att vem som helst kan tillverka en produkt med de teknikerna. Att du behöver inte ett kontaktnät eller jätteinvesteringar utan du behöver en idé och en 3D-skrivare. Det jag kunde visa med 3D-printning här är att det är mer än bara leksaker. Alltså det var ju det verkligen som var grejen. Men det kräver ju också förståelsen för materialen och liksom en kunskap om tillverkningsprocessen. För oss var det viktigt att välja ett material som är återvunnet. Och det gav oss ett läge att välja mellan några olika få. Vi slimmade ner vilka material vi valde därifrån. Och när vi hittade det här materialet så var det ett givet val för oss. Och kunna ge det ett nytt liv. Som också har de egenskaperna vi eftersöker. Att vara ett hållbart och tufft material för det vi väljer att använda det till. Om man vill jobba lite som jag och Helena, det vill säga vi vill ha kontroll över produkten, hur den tillverkas, av vilka material, av vilka människor, hur den ska se ut, vem som ska få sälja den och så vidare. Det blir ju detta plötsligt en möjlighet som liksom, man tror inte det är sant.